Ska rida hem. Alltså jag betalade typ 300 rubel för ungefär samma ritt från en dag till en nattklubb. Och så red jag inte ingången och hoppade av och klev in. Alltså jag är på vit häst. Vi har sapskjort, för du får filma ett. Men du filmar det, vet du. Awesome. Det är inte nästan mitt rubel. Det är jag och hästen här nu. Vi är så här. Vi har bondat ikväll. Jag tänker nästa ut, Roger. Den är otroligt tjock. Jag tänkte inte så tråkig. Någon får vara med så bra shit, så vet jag. Okej, bra. Ska vi gå? Ja, det är otroligt roligt. Ja, vad första form. Okej. Cigaretten är ny. Jag tar en cigarett först.